It's the title fight for the championship. Fight clean, fight hard, touch them up, and get ready to come out swinging. Langton Ida! Då var vi igång här med delad huvudmatchen. Den delade huvudmatchen. Weltervikt-guldet står på spel och där fick vi se ingångsförsöket från Höjfurt. Lowkick Höjfurt. Håkansson känner av fortfarande. Det är någonting som jag gillar med Håkanssons stil. Han slösar inte mycket energi. Han håller sig väldigt sansad och metodisk. Läser av situationer. Och ju högre upp du kommer i MMA, ju högre nivåer i UFC, då ser man alltid detta, det här lugnet, avläsandet. Ett till nedtagningsförsök från Höjfurt, men Håkansson stoppade det. Mycket sparkar från Höjfurt också. Och det är någonting som jag tycker man kan se vissa grapplers göra, att de sparkar väldigt mycket för att de inte är lika rädda för att sparken ska fångas och att de då blir nedtagna, för att de är ändå bekväma på marken. Snygg höger där från Håkansson. Fin spark från Höjfurt. Definitivt bra sparkar från Höjfurt hittills. Håkansson byter stance från ortodox till southpaw väldigt fint. Man märker knappt det. Spark. Missade precis där. Höjfurt duckade undan lite grann. Och gick in efteråt, vilket är jättefint. När någon missar en spark på det sättet ska man bryta distansen, bara gå in. Mm-hmm. Och det gör han rätt. Det känns som att Håkansson börjar hitta rytmen här. Ja. Han kontrar fint. Det känns som att han känner av när nedtagningsförsöket är på väg. Oh, och är det, blir det nedtagningen stoppat av Höjfurt. Fint. Bra Ron. Bra stabil Ron. Och teknisk Ron. Försök, Höjfurt stoppas av Håkansson. Håkansson emot buren. Väldigt fin spark. Väldigt bra gjort av Höjfurt. Och det blev ett sår där, jag tror det är därifrån. Höjfurt är tajt mot Håkansson, har honom mot buren. En hook inne. Det är nu grapplern visar vad han går för på det här planet. Väldigt tajt på Håkansson. Håkansson vill vrida sig ur. En Höjfurt. Och kan lyckas. Ja. Höjfurt bryter in. Bra knä och höger. Jag tycker att Håkanssons höger har suttit väldigt, väldigt fint hela matchen. Och medan du säger det så satte den igen. Ja, I predict these things.
Håkansson missade precis med det där. Man såg ett stort andetag där för en höjfot. Sparkar är ju lite mer energikrävande än slag. Så det är ju förståeligt. Åh, snygg kombination där från Håkansson. Och åtminstone i boxningsdistans så tycker jag verkligen Håkansson har hittat tajmingen. Åh, en till snygg höger där. Fin höger. Oh, low kick också. Håkansson blöder från ögonbrynet. Verkligen. Det är nog den sparken som du uppmärksammade, Ahmed. Ja. Lite kallt, men det är inte stort sår så. Och som tur är så rinner det ner lite mer på sidan och inte i ögat på samma sätt. Så. Det är förvånande om domarna, om en eller två eller alla tre tycker att det är 1-1 heller. Ja. Men man kan ju i alla fall konstatera att den här ronden är superviktig oavsett absolut. Vad. Absolut. Och där får vi se Håkan som går på en nedtagning försöka ge sin motståndare sin egen medicin. Åh, där träffade höjfot med ett bra slag. Där var den högen igen. Spinning back kick. Bra timing där från höjfot. Oh, Håkansson knä. Väldigt bra på att etablera underhooks väldigt snabbt till åtminstone få en av dem. Bra slag där igen från Håkansson som pressar framåt. Tvingar norrmannen bakåt. Bra timing där från Håkansson. Och det fler stora, tunga andetag där från höjfot. Han är ju definitivt den som har den mer energikrävande stilen utav de två. Jag tycker Håkansson har blivit så bra på att träffa höjfot precis när han är på väg in. Som stoppar det här avancemanget. Får han ner honom? Det gör han, ja. Vilken timing där från Fredrik Höjfot. Applåderna och skriket här inne, det är magiskt. Ja, det ser ut som att det är åtminstone ett 15-ish personer som är här och hejar på Höjfot här vid sidan. Och de är nog glada nu när Höjfot är överst. Håkansson försöker på lite offensivt här från botten, men det kommer vara svårt mot en så skicklig grappler som Höjfot. Och Håkansson tar sig upp och publiken skriker. Åh, vilken vändning! Sista 20 sekunderna drygt. Och vilken moralisk vinst det varit om... Ja! Han driver ner honom igen, gör Håkansson. Men ja, vilken moralisk vinst om han hade fått en ordentlig nedtag och hållit den också. Oj, oj, oj! Vilka slag! Veva gör de! De lämnar allt i buren, guldet är på spel! Wow, vilken match! Jag kan säga återigen... Någon måste ju förlora, men jag tycker alla som såg denna matchen nyss var en vinnare. Och Zvonimir Kralj från GBG MMA lyfter upp
sin unga fighter här. Båda två gjorde otroligt bra. Jättebra matchning detta. Och domarna har tagit sin avgörelse. 2-1 till blått hjörne! Alexander Håkansson! Ja, där har vi det. Alexander Håkansson blev den första mästaren i Gorilla Fight Clubs historia på denna historiska norska gala i Sverige. Vilken prestation, och jag tycker ett rättfärdigat delat domslut. Ja, jag håller med. Och jag vill gärna poängtera att det var exakt det jag sa. Delat domslut i Håkansson. Helt rätt, ja. Ja, men det är en otrolig prestation. Han tar lite tid i att hitta rytmen och sådär, men det är så värt det. För att när han väl kommer igång, han kontrar så otroligt fint. Den här högern satt som den skulle gång på gång. Där har vi liksom tajmingen var inne. Och det, han missade den sparken. Det hade kunnat kosta honom dyrt. We just go, sir.